vi byggt en takodling i år, 2017. 70 kvadratmeter ungefär. Som vi producerar grönsaker på till restaurangerna i huset. Jag läste humanekologi på GU och sen 2010 tror jag, 2009 skaffade jag en liten odlingslott borta vid Grönkultur Högsbo som Niklas Wennberg hade dragit igång. Så körde jag, men där var det ju bara att man liksom började så lite grann och jag fattade väl ganska snabbt att det var det här vi håller på med. Det kände man ju ganska djupt i magen. Så att föreningen var där, men jag var inte en föreningsperson helt enkelt. Och sen sökte jag trädgårdsmästare, så jag ville inte gå vidare akademiskt utan jag ville bli praktisk också. Jag ville bli bonde, det var det jag ville jobba med, men jag ville bo kvar i stan. Så jag åkte till Brooklyn Grange i New York, tittade hur de gjorde, tittade att det funkar. Och sen körde jag egentligen på, det var ett tak som var min fix idé. Men så träffade jag Jonas som hade också odlat i grönkultur fast efter jag hade slutat odla där då. Så vi hade liksom inte träffats där, men vi hade exakt samma tankar. Att vi ville göra det kommersiellt och göra det i företagsform. Så att han hade fått en yta på Masshugskajen och sen har vi kört i frihamnen. Så det blev ingen takodling direkt först så helt kommersiellt, utan första körde vi i frihamnen och sen upp här då. Aspekten var det är den som har fattats hela tiden. Det är jättekul att odla. Det sociala pratar man hela tiden om från stan. Absolut, de aspekterna ska vara med. Men att visa att det går att leva på det. Och att det är ett rationellt yrke som vilket som helst. Det är det vi är här för. För att den kommersiella biten har helt saknats. Liksom. Att det är sälj, att du är en bonde. Så att det är den som måste upp för att vi ska kunna utveckla den här rörelsen ännu mer. Så att det är det som måste till. Så folk tar oss på allvar. Er målsättning har varit lite att skapa er en försörjning, alltså ja. Du och Jonas. Exakt, frågan är, går det att leva på det? Precis. För fan, om det visar sig att det inte går, då är vi inte dumma i huvudet, då slutar vi. Men vi vet nu att det går. Det handlar bara om vad du odlar, hur stor yta du har och hur du egentligen berikar jorden. För allting börjar och slutar med jorden. Liksom. Och då vill vi ju hitta sätt att ta all näring från stan också. Att använda allt det skit som egentligen bara slängs eller det som inte blir biogas blir, jag vet inte vad det blir. Jag menar, stan är ju en maskin som pumpas in saker in och pumpar saker ur och det finns ingen respekt för något egentligen. Så att kunna tappa in på det och producera högkvalitativa grönsaker fast också kunna tappa in på det här näringsläckaget egentligen. Det är det som är. Och egentligen få stan att funka exakt som en skogsdunge funkar. För att det finns ju få system som slår det ekologiska rent funktionellt. Några sista uppmaningar till... Kör! Ja. Hitta yta. Kom ihåg att det ska vara kommersiellt. Just för att vi måste tas på allvar som stadsbönder. Så det tror jag att ekonomin där är viktigt.